Hej! Välkomna till serien Swedish Eiffels. En serie av legoälskare, för legoälskare, om legoälskare. Där vi ska träffa mängder av legoentusiaster av alla de slag. Vi kommer även att bjuda på bra byggtips, titta på set, mocks, samlingar och besöka evenemang. Vi ska gotta oss i hur mycket lego som helst alltså. Själv heter jag Hansson och min inriktning med lego är att använda det till stop motion-filmer. Därav att jag byggde den här halvdana Batman-grottan. Jag har en flickvän, 2 döttrar, 3 katter och 2 sköldpaddor. Ja, så det innebär att du kan sätta upp 8500 på lego. Ska du gå nu, Hansson? Hallå, budgettavlan är inte ens klar ju. Kommer strax! Till vardags så jobbar jag som tv-fotograf. Och till min hjälp så har jag... Thomas Szymanski, a.k.a. Lord Flintstone. Jag kom med min Dark Age för ungefär 8 år sedan genom att börja samla Lego Star Wars i Solna. För 2 år sedan började jag mocka och det blir mest Star Wars och fantasy. I framtiden hoppas jag kunna få bygga en del Neo Classic Space. Som Classic Space var mitt första Lego. Och nu ska vi raskt över till Täby för att träffa Andreas Lenander. Hej, mitt namn är Andreas Lenander. Jag bor i ett hus i Täby tillsammans med min fru och våra 3 barn som är 5 och snart 7 och snart 9. Jag jobbar som husläkare på vårdcentralen som ligger ungefär 5 minuter härifrån. Jag har väl en väldigt förstående hustru som tillåter att Lego står framme både här och där. Och även ganska förstående barn så att de har blivit väldigt duktiga på att inte riva pappas Lego. Men också väldigt tacksamt att ha barn. Dels för att det är väldigt roligt att bygga med men också som ett litet alibi. Så att när det där intressanta sättet kommer så kan man... Det blir lättare att motivera det där inköpet när man har en 5 eller 7 eller 9-åring som tycker att ja men pappa det där är en väldigt bra idé. Det där borde vi ha. Som liten så älskade jag bygga med Lego som de flesta andra. Mitt favoritsätt var nog de här stora borgarna som man hade. Jag minns att jag hade en ordentligt stor grå borg som jag lekte väldigt mycket med. Och gärna byggde om den på diverse olika sätt. Som de flesta andra vuxna Lego-entusiaster så gick jag igenom en dark period där jag liksom glömde bort Lego. Sen återupptog jag det här intresset när mina barn blev så pass stora så att man kunde börja köpa lite Lego-boxar till dem. Det jag tycker är roligast att bygga och det jag började bygga när jag började göra egna saker, framförallt steampunk och gärna då korsning med Star Wars så att det blir Steam Wars. Dels tycker jag det är väldigt trevligt just med estetiken. Det här liksom guldiga, bruna, mycket slangar, mycket sådana saker. Kugghjul, kedjor. Tycker det blir en ganska häftig look. Och något som kanske inte vanligtvis folk associerar med Lego. Utan man är van med de här små fyrkantiga klossarna. Så att, kul att använda lite sådana element. Star Wars... Dels tycker jag det är en rolig franchise, det är sköna filmer, roliga att titta på och framförallt just att det är väldigt mycket ikoniska skepp. Nästan alla, även om man har en relation till Star Wars eller inte, så känner man igen många av skeppen. De flesta vet vad en TIE Fighter är eller vad en X-Wing är och de har en väldigt speciell form. Vilket lämpar sig ganska bra tycker jag i alla fall när man ska göra egna varianter i Lego. Speciellt om man ska använda något annat eller göra dem i något annat tema. Till exempel steampunk-varianter. Så känner folk ändå igen att ja, men just det är så där en TIE Fighter ser ut. Så det var väl egentligen det som jag började med. Min Slave One som var en av de första mocksen som jag gjorde faktiskt. Och gjorde den just i steampunk-stil för att se mycket egentligen om jag kunde klara av, om jag liksom lyckades skramla ihop bitarna och få till den med den stilen och ändå få till den här ikoniska formen. Så det var ett av de första och ett av de roligaste faktiskt egna byggena som jag gjorde.
Och sen har det snurrat på mer och mer. Det finns ju ett antal ikoniska fordon och skepp och såna här saker som man gärna vill försöka få till i det här liksom temat. Så att det har blivit lite en av mina favoritgrejer att pyssla med. Så att jag har några kvar. Får se om den här Millennium Falcon, om den får vara kvar som den är i officiell utgåva. Eller om man börjar riva isär den och gör en egen variant på den helt enkelt. Men som sagt, mycket av det här är ju steampunk. En del classic space som också är ett sånt där gammalt favorittema som man hade. Det var väl på 90-talet som det var som allra mest populärt, om jag inte missminner mig. Men då kan man också göra lite nya varianter på det. Byta ut huvudena så att de får en liten annan look. Och sen bara gå loss och hitta på alla möjliga olika sci-fi varianter. Vilket också är ganska kul för att då behöver man heller inte göra några enorma byggen. Man kan ju naturligtvis om man vill. Men det går alldeles utmärkt att göra någon sån här liten variant. Att man gör en liten rover. Så kan man bygga upp en liten bas eller man bygger upp bara någon liten miljö. Så ser det ofta ganska roligt ut, tycker jag i alla fall. Så det är en variant som jag också är ganska förtjust i. En annan liten sån här mix-variant som faktiskt var en tävling. Så den var med i Blocks magasin. Vilket var ganska roligt. Den blev utvald till det. Men just när man skulle mixa 2 olika teman. Och tänkte jag Friends är ganska roligt. Mycket sköna färger och såna här saker. Och Star Wars föll sig ganska naturligt. Och då TIE Fighten just för att det är ett av de mest ikoniska skeppen i mitt tycke i Star Wars-universat. Och just formen både på skeppet i sig men framförallt Legos variant som för övrigt står där uppe. Den officiella varianten tycker jag är ett av de snyggaste och bästa sätten som har gjorts. Så att då blev det ganska naturligt att mixa ihop de här temana för att få lite roliga kontraster. Så att gillar att testa lite alla möjliga olika saker men har väl en tendens att komma tillbaks till just steampunk och Star Wars oavsett vad man gör för utflykter däremellan. Klossfestivalen är Sveriges största Lego-event. Under seriens gång så kommer du få veta mer om mängder av de byggen som ställdes ut där. Här får ni en kort inblick i år 2017s event. Det här är då min del av ett steampunk-kvarter och tanken är att det här ska växa och bli ett ordentligt community build. Så att hittills är det väl 3 stycken som har börjat bygga på just det här steampunk-kvarteret. Och jag har byggt de här 2 modulerna plus ytterligare 2
som är lite tillhör en ruindel som också ska finnas med i det här Community Build. Och även gjort som sagt en vägmodul till samt ett antal fordon. Bland annat den här mecken som för övrigt finns på Brickstar med instruktioner. Så den kan man faktiskt bygga om man känner sig sugen på det. Och även gjort en annan meck som står här borta. Och som sagt de här fordonen som ni ser nedanför. Det som är ganska kul tycker jag och även de andra tror jag som är involverade i det här relativt nystartade CB är framförallt det här med figurerna. Just för att steampunk-figurer är ganska roliga att göra. Det är mycket liksom viktorianskt Sherlock Holmes-stuk på allting. Så att mycket capes och ganska intressanta torsos. Så att man får leta lite i gömmorna för att få till bra figurer. Men det blir en ganska rolig look när man väl får till det. Anledningen till att jag började med det här, utöver att vi var några stycken som hade pratat lite löst om att göra ett sånt här community build, var någonting som heter Mästerbyggartävlingen på Swebrick. Den går varje år, det är lite olika teman. Nu det här året så var det att man skulle göra ett kvarter mer eller mindre som passar den här Moduverse standard, alltså 32x32. Och att man då skulle göra minst 4 sådana delar så att det blev liksom ett eget kvarter. Eller minst 2 delar var det, men jag valde att göra 4. Så det var det som fick mig att liksom komma igång och faktiskt börja bygga, ta tag i det på riktigt. Så att jag började med det här huset. För jag hade ganska mycket tärnbitar, så att det fick bli liksom startpunkten. Och sen kände jag väl att men det här får väl utvecklas lite, så att då blev det till det här huset. När jag hade gjort de 2 husen så kände jag att det här var ju ändå ganska kul. För jag hade aldrig gjort något hus förut, aldrig ens byggt upp något av Legos egna officiella sätt. Så jag hade egentligen ingen aning om hur man bygger hus för 5 öre. Men sen så testade jag mig fram och sen byggde jag det här som är då det ännu lite större huset. Och man får väl, det man kanske ska tänka på när man håller på och bygger är att man får vara beredd på att göra om en hel del saker. Det är inte alltid allting sitter helt perfekt från början. Den här lilla stugan är som sagt omgjord minst en gång. Tror jag 2 gånger faktiskt. Och likaså det här har renoverats. Den här, då hade jag väl lärt mig lite när jag byggde de här. Så här var jag väl beredd på att vara tvungen att göra om det ett par gånger innan man fick till den look som man tyckte passade bäst helt enkelt. Så där la jag väl ner kanske lite mer tankearbete innan jag faktiskt började bygga upp hela fasaden. Att jag i alla fall hade någon idé. Sen blir det mycket testa vad som ser bra ut. Man kan ha en idé i huvudet. Så testar man den och så blev det inte alls som man hade föreställt sig. Så att just runt fönstren och även med den här lilla figuren som sitter som en liten staty på fasaden var någonting som fick liksom växa fram successivt. Någonting som annars är roligt just med den här, i och med att jag gillar steampunk som tema, är också att få göra ganska mycket fordon. Båda de här fordonen som man ser nedanför är byggda med lite speciella hjul. Och anledningen till det är att det dök upp lite intressanta, roliga bitar tyckte jag på den här PB-väggen i Mall of Scandinavia. Som jag kände att de där kanske man kan göra någonting kul av. Hade absolut ingen tanke på att man skulle bygga hjul av det. Utan det här är såna här vanliga mixel joints, alltså böjbara bitar. Och de här gråa som sitter på är överdelen till sån här roterande liten skiva eller disk eller vad man ska säga. En vanlig snurrbit. Som blir ganska intressant, så att om man sätter de här ledbitarna ut och in eller bak och fram eller vad man ska säga, så kan man fästa då de här snurrplattebitarna, vilket skapar ett ganska intressant mönster tycker jag.
Och likaså den här är också byggd med lite annorlunda variant på hjulen. Att man har satt ihop de här hinge plates lite illegalt. Och så sätter man ett gäng sådana så får man den här rundade formen som då kan skapa ett hjul. Är väl kanske inte världens mest lekvänliga hjulvarianter. Men jag tycker det blir ganska rolig, ganska intressant utseende på dem i alla fall. Istället för bara vanliga officiella däck eller hjul från Lego så kan man hitta på lite egna varianter. En rolig liten bonushistoria just när det gäller det här bygget. Just i och med att det var en liten tävling, den här mästerbyggartävlingen, så fanns det även ett delpris för årets rookie. Det vill säga en medlem som jag tror hade varit medlem i max 1,5 år eller någonting sånt. Och då lyckades jag ta hem det, vilket var en väldigt rolig överraskning. Så då fick man den här lilla plaketten. Så att det är en liten highlight i Lego-karriären. I och med att det ändå är folk som håller på med det här. Alltså ens andra Lego-bekanta och vänner som är det som är med och bedömer det. Så det var en väldigt rolig liten överraskning. Någonting som man kan tänka på, eller som jag lärde mig ska jag väl säga egentligen när jag höll på med det här bygget, i och med att jag aldrig hade byggt några hus tidigare, är väl just svårigheten i det här med fasader, att få dem intressanta. Det är lätt att det blir att proportionerna just mellan liksom våningsplan, fönster, att sådana saker blir ganska konstiga. Eller att det helt enkelt blir alldeles för enformigt. Att det händer ingenting, utan du har en slät vägg och sen ett gäng fönster. Och som sagt, det kan ju vara jättekul om man ska bygga lägenheter eller någonting som faktiskt har en väldigt liksom slät fasad. Just när det gäller steampunkbyggen, och jag tror många egentligen modulhus rent allmänt, så vill man nog ändå att det ska hända lite mer. Så därför jag la in just de här delarna med någon annan färg. Bara för att det skulle hända någonting extra. Så att det blev som en natur man såg framför sig att ja, men okej, där är liksom ett våningsplan eller där händer det någonting inuti huset. Även om det kanske inte behöver göra det så får man det intrycket i alla fall. Sen vad gäller inspiration och såna här saker, så man kan ju få inspiration från vad som helst egentligen. Många går säkert runt, eller jag vet man själv gör det, man ser någon vacker byggnad i stan eller på väg till jobbet eller vad det nu än må vara på någon semester och tänker att ja, men det där skulle vara intressant att försöka återskapa i Lego. Jag själv när jag höll på och byggde det här tittade mycket på helt enkelt vad andra hade gjort. Kikade en hel del på Flickr och söker då. Nu finns det förhållandevis få steampunkhus tyvärr, så att det fanns inte något jättemycket att utgå ifrån vad gäller liksom vad folk hade byggt i Lego tidigare. Men å andra sidan så kan det vara en fördel. Just att man har ganska mycket frihet. Det finns inte så mycket färdiga ramar och mallar kring vad man ska skapa. Det finns en byggare som heter Castor Troy som är väldigt duktig tycker jag på att göra just steampunk, kvarter och hus. Så att det var mycket hans byggen som man i alla fall fick lite inspiration ifrån. Men i övrigt så var det mycket testa sig fram, se vad man själv hade för bild i huvudet, se om man kan försöka återskapa det. Och det är mycket möjligt att den här kommer renoveras ett antal gånger innan man känner sig någorlunda färdig med den också. Nu kommer ett stående inslag i serien där vi ska titta närmare på ett häftigt bygge som du själv kan bygga med hjälp av bygginstruktioner på Brickstar. Här kommer Martin från Brickstar att kort förklara vad Brickstar är. Brickstar är en helt ny app för alla som älskar att bygga med Lego. Stora som små, nybörjare som avancerade byggare. På Brickstar har du bland annat möjlighet att återanvända det legot som du redan har hemma. På ett enkelt sätt kan du registrera de bitarna som du redan äger och se alternativa byggen som du kan skapa utav några utav Sveriges främsta legobyggare. Dessutom så kan du inspireras utav dem, du kan följa dem, du kan posta dina egna kreationer
en community i form av en app för alla som älskar att bygga. Låt oss börja med just steampunk-mecken som Andreas Lenander berättat om. Det här är alltså en steampunk-mech, det vill säga en robot mer eller mindre, där man kan sätta en liten minifigur inuti som då styr den här. Anledningen till att jag byggde den här var väl som mycket annat att jag hade sett någon bild på Flickr på mech, tyckte att det såg ut som en ganska kul grej att testa och bygga. Så jag tänkte att men det här är någonting som jag måste prova. Och i och med att jag är väldigt förtjust i steampunk så tänkte jag men då ser vi om vi kan göra en steampunk-mech. För det hade jag inte sett speciellt mycket som var gjort. Jag tänkte det borde gå att göra. Det är en ganska rolig variant. Det som jag ville åstadkomma egentligen först och främst när det gällde att bygga en mech var just att man skulle kunna posera den och röra den helt enkelt så att den inte är helt statisk. Så att den har ganska mycket rörlighet, dels i armarna. Och den här går även att snurra på. De här går att böja fram och tillbaka. Så att som den här man kan till exempel då greppa en bit. Sätta fast den sådär. Och lite olika varianter. Och även den här armen är som sagt helt rörlig. Och även här i handleden så kan man röra den. Likaså benen kan man också, så att man kan ställa den i olika poser. Om man skulle få för sig att han vill stå på ett ben så kan han göra det. Så att det var väl egentligen det som var själva grundtanken, att se till att den ändå är liksom lite lekvänlig, om man ska säga. Även om den mest används i min värld för att liksom posera på utställningar och såna här saker. Så blir det ändå lite roligt. Den här biten kan man som sagt lyfta upp och sätta in en valfri minifigur. Så att det finns ganska mycket detaljer ändå som jag lagt till. Dels liksom lite olika skorstenar, en hel del gulddetaljer, även en liten sån här vridvariant så man ska kunna skruva upp den. Och sen gillar de här hjulen som sitter på sidorna, just så att de ger en lite annorlunda form. Istället för att den blir ganska stel så är det ganska mycket rundade former med hjälp av just de här hjulen. Och att man även kan snurra lite på dem, vilket gör lite mer lekvänlig helt enkelt. När man bygger den här så det finns väl en hel del lite annorlunda bitar som i och för sig blir vanligare och vanligare nu. Framförallt i Ninjago-set så blir det mycket lite steampunk-inspirerat, i alla fall färgschemat. Så att de här bitarna blir ändå vanligare och vanligare. Så jag tror inte det är någonting jättekonstigt. Det är väl de här guldhalvorna eller vad man ska säga som hör till de kanske lite mer ovanliga bitarna. I övrigt de här vagnhjulen är ganska lätta att få tag på. Likaså de här armarna eller vad man ska kalla dem som man kan böja med börjar också bli vanligare och vanligare i den här färgen. Så att, men som sagt lite guldkedjor, gulddetaljer, så det är väl det som kanske är bitarna som är lite mer ovanliga. Slangar kan man göra precis som man vill. Vill man vara utan slangen så kan man göra det. Men jag tyckte att den la till någonting lite extra så att jag valde att sätta dit den i alla fall. Då det här är första avsnittet så ska vi även få träffa Nathanael som lägger upp en hel del på Brickstar och bygger helt enligt Legos regler. Hej, jag heter Nathanael. Jag tycker det är väldigt kul att bygga med Lego och framförallt att inspirera andra. Jag har här några modeller och som är alternativa modeller av andra askar. Så här har vi en Lego City helikopter och den har jag byggt om till en flygplan. Eller här har vi någon typ av submarin som har jag byggt om till en robot. Jag tycker det är väldigt viktigt att inspirera barn och visa vilka möjligheter finns. Om man har tillräckligt många bitar så kan man också bygga saker som den här som är inte ett alternativ men är en fribygg. Och kanske känner några personer till karaktären. Den här har jag byggt
Själv, är kanske bra att veta att jag har jobbat på Lego tidigare, med Lego-teknik framförallt. Och jag tycker fortfarande att det är kul och roligt att bygga mina egna grejer. Så jag har byggt den här sportsbilen som har alla funktioner som en vanlig bil. Växellådor, fjädring, styrning kan man också ha. Och nästan allt annat som finns på en riktig bil. Man kan öppna dörrar. Men också här är det väldigt viktigt att ha en bra konstruktion, bra hållfasthet, att allt funktionerar rätt och säkert. Och jag hoppas att ni gillar den. Jag tänkte prata lite snabbt om några byggen som har blivit lite omnämnda, som har fått lite mer uppmärksamhet. Vilket naturligtvis alltid är roligt. Det första som var med på The Brothers Brick, som är världens största Lego-blogg, var det här skeppet, höll jag på att säga, eller flygplanet, som är gjort i steampunk-stil. Som jag gjorde för säkert över ett år sedan. Och tyckte själv att det var väldigt fint och bra. Jag var väldigt nöjd med det. Men det fick väl inte sådär jättemycket uppmärksamhet då. Så tänkte jag jag måste ta någon lite roligare bild på det. Så att man verkligen liksom visar upp bygget ordentligt. Och det här var innan jag hade lärt mig någonting om Photoshop. Eller att redigera bilder på något vettigt sätt. Så att jag riggade upp... Så att kopplade datorn till tvn, drog upp en bild på en himmel som jag tyckte var fin. Ställde det här bygget på bordet i vardagsrummet, kröp ihop och lyckades få till en bild som jag tyckte funkade bra. Och det var faktiskt den bilden som de plockade upp bygget på den bloggen, vilket var lite roligt. Så därför har jag behållit det här bygget, för att det är lite speciellt sådär för mig. Byggt i lite gammeldags steampunk-stil. Så att mycket guld och slangar och såna här saker som jag är lite förtjust i. Sen har vi lite andra byggen. Apropå The Brothers Brick så hade de en tävling som gick ut på att göra en adventskalender på ett valfritt tema. Begränsningen var att man skulle använda max, jag tror det var 20 bitar per bygge. Så att det var som en officiell Lego-kalender. Och då hade jag glidit in en del på Classic Space. Så att jag tänkte att det är ju ett tema som jag själv håller lite extra kärt. Och tror många andra med mig. Så jag tänkte då försöker jag bygga någonting sånt. Så att då... Bland annat en sån här gubbe som var med. Och sen hade jag gjort, tror att det var ett 10-tal mindre byggen i Classic Space-stil med det färgtemat, eller färgschemat. Och den kom faktiskt på 3:e plats. Så att därav fick jag de här vackra små klistermärkena hemskickade som en del av priset. Så det var lite extra roligt. Ett annat bygge som också har varit med på den bloggen, vilket jag var lite extra stolt över för att det var under September, som är en sån här Lego-utmaning / tävling som går varje år de senaste åren. Som går ut på att man ska bygga ett rymdskepp av valfri design. Det enda liksom begränsningen eller riktlinjerna eller hållpunkterna är att det ska vara minst 100 stads långt, det vill säga drygt 80 centimeter. Och att man ska vara klar på en månad, alltså under september månad. Så det var också med där, vilket var lite extra roligt, för det är ändå en ganska stor grej i Lego-communityt, just den utmaningen. Och det här skeppet gjorde jag klart på 4 eller 5 dagar totalt sett. Så att det gick ganska raskt. Jag hade väl en hyfsad idé om ungefär hur jag ville att det skulle se ut formmässigt och färgschemat. Men sen fick det liksom växa utifrån vad som såg bäst ut under byggets gång. Jag visste att jag ville ha de här
greeblade sektionerna på sidan. Hade väl ingen jätteplan här uppe. Så att jag bollade lite med andra byggare på Swebrick. Bland annat en som är väldigt duktig på just rymdskepp. Och fick tips om att köra lite samma greebling-stuk även upp till. Och tycker att det blev väldigt bra till slut. Så det var kul. Och några andra byggen som lite annorlunda kan jag tycka, just för att det handlar mycket om fotot, om vilken vinkel man tar bilden i, snarare än själva bygget i sig. Den här dammsugaren till exempel blev förvånansvärt populär. Jag hade byggt upp även ett litet rum. Så att gjort golv och väggar och även satt in lister där allting var i Lego. Och så byggt som sagt den här lilla dammsugaren som är förhållandevis liksom simpel i sin design. Men med ganska, tror jag, i alla fall passande bitval. Så att det såg helt enkelt ut som en vanlig dammsugare som stod i ett rum. Ett annat bygge som är den här smältande 2x2 biten är det ska föreställa i alla fall. Det var en del, eller anledningen till att jag byggde det var, jag hade haft den idén ett bra tag att man skulle försöka göra någonting, där man simulerade att en legobit smälte. Jag hade inte riktigt fått kläm på vilka färger, vilka bitar som skulle passa bäst och såna här saker. Sen dök det upp på Swebrick en sån här månadstävling där det handlar om att använda en specifik bit och försöka göra någonting spännande av det. Och då insåg jag att det skulle faktiskt passa ganska bra just till att ge den här droppande effekten. Så att det var just de här sån här flickmissilbiten. Så att då fick jag äntligen ihop det här bygget som jag hade funderat över ganska länge på ett sätt som jag blev rätt nöjd med. Och det handlar också mycket om vilken vinkel man fotar i just för att få med den här smältande effekten på bästa sätt. Och som sagt, den vann den tävlingen den månaden, vilket var en liten extra bonus. Och även varit med på Bricknerd som är en annan sån här Lego-blogg. Slutligen ett annat bygge som i och för sig inte är publicerat ännu. Det kommer väl upp så småningom. Men hjultekniken är väl det som jag tänkte prata om. För det använde jag till ett annat bygge tidigare som blev valt till månadens mock i höstas på Swebrick. Och det som är speciellt som sagt med det här bygget och då det här bygget som valdes till månadens mock i höstas är just de här hjulen. Eller sättet som de är byggda på är att jag köpte på mig ett gäng såna här 1x2 plates med hinges, alltså såna som man klickar i en motsvarande bit som de hade på den här PAB-väggen på Lego-affären i Mall of Scandinavia. Så att jag köpte på mig ett gäng sådana och så satt jag och pulade med dem en kväll och tänkte att det här måste man kunna göra någonting lite roligare med. Och insåg att om man satte ihop dem lite illegalt, det vill säga att de inte riktigt sitter ihop helt och hållet utan i en liten vinkel. Om man satte ihop ett gäng sådana så blev det faktiskt en rund form som då påminde om ett hjul. Och tyckte att det här är en ganska intressant form. Så att jag byggde det och blev som sagt valt till månadens mock. Jag tror att det var i oktober. Så att det här är lite samma variant. Alltså samma typ av hjul. Nu har jag lagt till lite extra runt omkring. Jag tycker det blir ganska roliga former. Just när man sätter ihop legobitar lite illegalt. Och framförallt om man liksom upprepar det mönstret gång på gång. Så kan man få till ganska spännande former. Jag har gjort ett annat bygge. Eller 2 byggen ska jag säga relativt nyligen till en annan tävling som heter Summer Joust. Där jag har använt lite samma teknik fast en annan typ av bit. Vanlig 1x2 plate där man kan få till ganska häftiga bågformade historier som funkar bra på broar och använder även till ett tempel. Så att det går att hitta på allt möjligt. Även om man inte använder bitarna precis som de är tänkta att de ska användas.
Det gott folk var det första avsnittet av Swedish AFOLs. Jag hoppas att ni gillade det för att det kommer fler avsnitt. Väldigt många hoppas jag. Och nästa avsnitt kommer att bli det första av många i temat Star Wars. Hej då!